Du ringer. Ja, på tal om rings ska vi säga som så. Nu ska jag springa åt rätt håll den här gången, ja, kan jag säga. Du håller på att tappa det, Lotta. Jag håller på att tappa det. Ja. Nej, men nu ska vi se. Nu har vi någon på tråden. Hallå. Hallå. Tjena, vem pratar vi med? Ja, det är Johan. Du får gå till jul först. Ja, vad är det, jul var det. Hej Johan. Johan Byrån heter jag. Ja, var ringer du ifrån? Ja, jag är i Fjällbacka. Det här kan bli spännande. Ja. Johan. Kan du räkna till 10 på oss? Johan, nu är det så här. Du fick inte bingo ikväll, va? Nej, jag fick sitta och rida. Nej, men... Johan, spelar roll. Du har ju kommit fram här, Johan. Och nu ska du få välja 10 siffror. Mm. Och du kommer vinna allting som vi öppnar, Daniel och jag. Är du med oss, Johan? Ja, jag försöker. Ja. Det är bara att sätta igång. Börja. Ja, ska du börja? Kom igen, Johan. Nummer 8. Du börjar. Jag kan börja. 8, det rimmar ju ändå på mitt namn. Ja. Bakom 8:an så hittar vi då Resa 50 000. Har du vunnit? Johan, fortsätt. Nästa siffra. 2. Då kollar jag vad som dörrkör bakom 2:an. Där har du alltid köket, 35 000. Upp i 85 000. Ta med nästa siffra, Johan. Kom igen. 10 stycken ska du ta. Då tar vi 10 då. 10:an har du. Jamen. Där öppnar vi upp och där blev det fixa hamma 10 000. Mera nummer. 5. Nu har vi fattat grejen. Det är tjejen bakom som bestämmer. Så är det. Som bestämmer. Bra. Ja. Smycken och present för 10 000. Ja. Okej, Johan. Vad vill hon ha nu? 24. 24. Vad heter hon, Johan? De heter väldigt mycket här. 24 tar vi här. Vi frågar inte mer. Men du, det kan väl vara bra för här. Var du vunnit en Volkswagen Arteon e-hybrid. Och den är värd 662 900 kronor. Och du får fortsätta. Okay. 5 luckor kvar. 7. Vi kollar på 7:an. Nu håller vi tummarna. Du, där är det mat, 20 000. Roligt. Ja, Johan, kom igen. Högre tempo. 15. 15. Nu har han blivit myndig. Kolla här, vinner du Volkswagen Taigo. En bil till, Johan. Ett nummer till. Kom igen. 14. 14, vi kollar 14. Mat 10 000. Ja, en till, Johan. Hur många är det kvar? 21. Vi kollar på 21. Det är den näst sista, den är nummer 9. Och här hittar vi Resa 15 000 kronor. Sista siffran nu då. 18. 18, okej, nu ser vi hur avslutar alltihopa. 18. Nej. Jo. Nej. Nej! Johan. Ja. Du, vad heter hon som har gett alla siffror till dig? Det är mina döttrar, det är Michaela och Klara. Ge dem stora kramar. Ja, precis. Du har alltså vunnit vinster till ett värde av 2 137 300 kronor på din bilbant! Ha så bra! Hej då! Hej då, Johan! Grattis! Hej då!